Hej! Vi sitter här idag. Vad är det datum idag? Jag minns inte. Det är november... 16 november 2019. Ja. Sitter vi i Schwellbrunn i Schweiz. Och har min far framför mig. Hans Bernhard Krensler står det här. Ja. Och jag heter Jonas Krensler, din son. Ja. Så att vi tänkte vi skulle ta och göra en intervju om ditt liv och försöka komma fram med några intressanta saker kanske. Och vi hade tänkt att vi skulle dela in det lite så att vi fokuserar på kanske din barndom. Och innan vi dyker in i kanske detaljer, du kan ge sådana här rough så här overview från 0 till 20. Ja, jag har ju här ett utdrag av födelse- och dopbok från 1944. Och där jag till, inte direkt min förskräckelse, men jag ser att de har glömt Hans. De har barnet Bernhard Krensler. Det är nytt för mig. Jaha. Ja, men det vet ni. I alla fall, 10 juli i Karlstad 1944. Jaha. Alltså under kriget blev jag född. Mm-hmm. Vi hade... Det här har min mor gett till mig. Det var såna här kuponger, matkuponger under kriget som hon i Karlstad gick omkring och hämtade mat och bensin. Det är ganska roligt. Ja, okej. Okay. Bensin eller lätt, vad var det? Lättbentyl. Jaha. Vad det är nu för någonting. Ja. Det är någonting att köra en bil med. Mm-hmm. I alla fall, där föddes jag i Karlstad. Mm-hmm. Och som jag har förstått det så... 1948 i februari flyttade vi till Stockholm. Mm-hmm. Till Fredrikslundsvägen 32 ute i Bromma. Och det var ett stort merfamiljshus. En ganska liten gata som slutade mitt ute i skogen. Den var väl kanske bara ungefär 500 meter lång och sen så hörde den upp. Och vi fick en våning, en trerumsvåning på fjärde våningen. Mm. Och det var tydligen lite större till och med än alla andra. Den hade också öppen spis. Mm. Och varför var det? Jo, det är någon av, tror jag, pappas vänner eller och bekanta eller släktingar var tydligen hade pengar i det huset och hade gett oss det. Uh-huh. Alltså vi fick hyra det ändå. Uh-huh. Men det var lite större än de andra. Men det när Pia kom då 1948, jag hade en bror Bertil, han föddes 1938 och min syster föddes 1948. Ja, det var stor skillnad. 10 år. Ja, uh-huh. Väldigt stor skillnad egentligen. Ja. Uh-huh. Då, och det var ju 48, precis när vi flyttade dit så kom Pia också. Då var vi alltså 3 barn. Och det var 3 rum och kök som det hette. Det var inga halva rum i Sverige, utan det var 3. Och ett av dem, det skulle jag vara i Schweiz, hade det varit 2,5 rum. Mm. Man kom in i en tambur, till vänster var toaletten. Vad är tambur? Det är när man kommer in i hallen. Så en vestibul eller... Ja, tambur heter det på svenska. Okay. Ja. Och då kom man in och det första var när man hängde upp kläderna till vänster så var toaletten. Gick man fram lite längre så var till vänster köket som var ganska litet. Gick man ännu längre fram i den hallen så var ett litet rum och det fick Bertil. För han var ju den äldsta så han var ju 10 år när vi flyttade dit och han behövde det också senare för sina studier. Och sen hade vi ytterligare 2 rum. Ett var ett lite större rum. Där sov min mor, Ingeborg, på en, jag tror det var en utdragssoffa eller något sånt. Och Pia och jag, vi sov i det sista rummet då. Och det gick ju bra. Nu frågar vi jag och fadern då. Ja. Han var ju på den tiden var han så kallad handelsresande. Mm. Så han var väldigt mycket borta. Han kom tillbaks på fredagkvällarna. Mm. Eller kanske till och med på lördagen. Och då sov han
i alla fall senare, och det är det jag kommer ihåg, därför jag kommer inte ihåg de första 5, 6, 7 åren så bra. Så sov han i det rummet där Pia och jag sov. Och det var väldigt trångt. Det var väldigt trångt. Och i synnerhet därför att min far hade en tendens som var, han var ju lite korpulent och så vidare, att snarka. Ja, ja. Och han känsla av att där började redan då den här oviljan att ha allt för mycket liv och rörelse runt om mig för när jag sovade. Mm. Men detta, det som jag säger nu, det kom troligtvis först i början på 50-talet. Mm. Att Bertil fick ett eget rum där mamman sov i stora rum och så vidare. Och så hade vi en liten balkong också. Mm. Det var också lite extra. Mm. Fjärde våningen fick vi upp och ner. Inga hissar. Det fanns det ingenting. Mm. Och 48 och 51 så började jag skolan. Då har jag ju det väldigt trevliga bilden av mig i handstickade vad heter det? Tröja och byxor som min mamma hade. Ja, det är bilden där, ja. Stickat för mig. Och, sticka är bra, därför det stack också, det kommer jag ihåg. Och där är jag på väg till skolan, första dagen. Uh-huh. Så det var 51. Uh-huh. Och det var då jag började lära mig att läsa och skriva. Därför jag tror inte jag kunde det innan. Och jag har inget minne av att jag gått i någon kindergarten eller något sånt. Och jag tror inte att det fanns något liknande då i början på 50-talet. Då började Olofslunds folkskola. Och den låg bara så att säga 10 minuter bort från där vi bodde. Man kunde välja två vägar dit. En var att man gick ner för en backe till en lite större väg, och så gick man till höger, och sen kom man till en ännu större väg, och precis i det hörnet låg också en stor kiosk, det kommer jag ihåg, där kan man köpa lite godis, och så gick man ner till höger och så kom man till skolan. Mm-hmm. Olofslunds folkskola. Var det långt eller det var en kort? 10 minuter. 10 minuter? Ja. Eller man kunde gå rakt genom skogen. Mm-hmm. Vi bodde så att säga lite ovanför, så vi gick ner för en kulle. Mm-hmm. Och den skolan gick jag då 4 år. Mm. Och mina goda vänner hade jag då också på den tiden på Fredrikslundsvägen, och det var här egentligen bilden som visar alla busungar. Ungarna på Fredrikslundsvägen. Ja, just det. Hösten 1951. Ja, jag var kanske andra klassen och sånt, eller första. Och vilken är du här på bilden? Jag sitter. Du sitter, så du måste vara längst nere. Jag ska se här om... Långa ben. Ja, herregud, om de ser ut alla likadana, måste jag säga. Långa ben, jag vet inte. Jag tycker det är lite svårt. Ja. Uh-huh. Det är... Vadå? Där. Den? Ja. Det är med jag. Bruna håret? Ja, det är jag. Du ser ut som Christian. Va? Ja, den? Han där? Ja. Okej. Okay. Vad intressant. Okej. Okay. Och där är en av mina bästa vänner är där. Mm. Den med det ljusa håret nästan bredvid där. Mm. Det är Yngve Nilsson. Mm. Med den lekte jag nästan varje dag. Mm. Okay. Och vi var ute i skogen och sköt med pilbåge, och vi hade ett eget berg, Björnberget som det hette, som var bara stod där, ett stort berg, så här mystiskt, reste sig upp, och det var kanske ungefär 7-8 meter högt, då kunde man klättra upp. Så att det var där vi lekte då. Men sen efter 4 år i folkskolan så hade jag tydligen tillräckligt bra betyg att jag kunde gå in i realskolan. Mm-hmm. Och realskolan var lite längre bort. Det var i Blackeberg. Och vilket år är vi nu på då?
Alltså det är 56. 56, ja. Ja. Okej. Okay. 56. Och det var, då fick jag åka tunnelbana dit. Och du var bara, då var du ju bara 6, 12. Det var 13 år, ja. 13 år. Och det fanns redan tunnelbana i Bromma? Det var en av de första. Det var den som gick ut till Vällingby. Och den stannade i Bromma. Och vid Bromma tunnelbanestation, när man kan man åka in till stan eller så kan man åka ut till Vällingby, och Blackeberg var stationen innan Vällingby. Så där gick jag varje dag då. Och där gick jag genom skogen. Och det gick väl bra. Och inga problem. Jag fick en apelsin av min mor varje morgon på vintern. Därför det på grund av C-vitaminerna. Och jag tar och slängde skalen på, gjorde små bitar och slängde dem hela vägen ner till Bromma stationen, genom skogen i alla fall. Det var ungefär en kilometer. Och när jag gick hem så räknade jag om de alla var där. Och i och med att det var vinter och det fanns också snö, så betyder det att när våren kom så var det ganska mycket orange på den vägen. Det var ganska skojigt. Och det var den vägen jag valde. Därför att det fanns ytterligare en annan väg, men det var djupare in i skogen. Och vi hade lite otal och fientligheter med nästa gata som gick lite utanför. Vi tyckte de var lite... Alltså barnen där? Eller? Ja, barnen, ja. Och de var lite äldre. Och de brukar vi ta och kämpa med. Det var väl inte så väldigt allvarligt, men ändå. Och de kunde man stöta på den andra vägen. Naja. Därför så gick jag den här en väg. I alla fall Blackebergs läroverk, där gick jag då till 62. Alltså jag tog realskolan 4 år och sen så började jag i gymnasiet. Och jag gick då, jag gick 3 år i gymnasiet. Men så flyttade vi till Malmö, för pappa fick en position som chef för K.K. Knutsson, den firma som han hade varit handelsresande för. Så han kunde göra lite mindre resande. Ja. Och, vilket år är vi då? 62. 62. Ja. Och i och med att mitt betyg inte var så vidare bra, så bestämde vi att jag skulle göra tredje ring, som det hette, alltså 2 år innan studentexamen skulle jag göra en gång till, och det gjorde jag där nere. Och så tog jag studentexamen 64. Och minns du när du flyttade ner till Malmö, var det svårt att komma in där i klassen eller? Ja, nej, klassen var inte så svårt, men det var ju skåningar. Ja, precis. Och det var vissa svårigheter att förstå ett par, och gudskelov, i början i alla fall så var det en annan stockholmare som har kommit dit ner, så vi höll ihop väldigt mycket. Vi gick och spelade biljard över luncherna i ett schapp där vid sidan om, men med tiden så blev jag god vän med ett par andra skåningar, ja. Och det var ju väldigt roligt, alltså 64. Och så tog jag då examen. Och det var då jag skickade iväg de här 3 breven till universitetet. Där jag hade 3 förslag, vad ska jag göra nu då? Min bror hade blivit tandläkare. Jag tänkte att jag vill inte egentligen inte bli tandläkare, men jag säger kan han så kan jag. Därför det var som sagt numerus clausus. Och då försökte jag skicka ett brev dit med mina betyg. Och sen till konsthistoria var det en, och arkeologi den tredje. Och jag sa det svaret som kommer först, det gör jag. Så på måndagen en vecka senare så kom det då från tandläkarhögskolan. Så det bestämde mitt liv. I vad då? Var var den skolan någonstans? I Malmö och Lund. I Malmö. Ja.
Och konsthistorien kom samma vecka också. Arkeologin kom också samma vecka. Men de kom efter. Mm-hmm. Så att det liksom bestämde hela. Och jag hade också en flickvän då som bodde i Malmö och studerade Malmö på lärarhögskolan. Och då tänkte jag att det var bra. Vad heter hon då? Marianne. Marianne. Hette hon. Okay. Marianne Friberg. Okay. Ja, till och med. Ja, ja. Så blev det. Okay. Och där stannade jag då. Okay. Till 69 då jag tog examen och då var jag gift och hade redan ett barn. Jaha, vem var det då? Ja, vem var det? Ja. Ja. Det var stort och 1970 så flyttade vi då till Schweiz. Det gick ju rätt så snabbt. Ja, och då var också Li var där och ett år senare kom Christian. Mm-hmm. Men han kom ju i Schweiz. Okej. Okay. Bra, då föreslår jag att vi tar en snabb paus och kollar om... Jag tänkte att vi kanske kunde ge lite... Okay. Tack för att du gav så här ett stort... Ja, från noll typ till... Hur gammal var du då? 24, va? 69? Ja. 24, ja. Men kanske vi kan börja lite och ge lite kontext om du berättar lite om dina föräldrar. Ingeborg och Josef. Det som jag vet... Mm. Ja, det var ju Ingeborg, ja. Det var, hon hette Karlsson, uppfödd i Sverige. Hon är äkta svensk, så att säga. Och så var det fadern då, Josef Krensler. Var son till Abraham som hade kommit från Ryssland 1890 någon gång. Ja. Tillsammans med sin bror Elis. Ja, det är lite suddigt det hela. Därför att tyvärr har vi dokument och sådant så finns det inte. Jag har inte hittat. Men den har han sagt. Då kommer jag i alla fall till Sverige och vissa påstår att de kom som antikvitetshandlare. Och andra säger att det stämmer inte överhuvudtaget. Och, så det är väldigt svårt att säga. Men jag pratar nu om pappan naturligtvis. Mm. De hette först Krensinsky när de kom hit. Mm. De var, om de var judar eller halvjudar, det är svårt att säga. Mm. Men de behandlades i alla fall, har vi sett på papper. Som judar i Sverige. Mm. Och det var inte så opportunt. Mm. Utan de hade svårt. De ville bli svenska medborgare. Och det dröjde ett tag. Alltså de kom någon gång på 90-talet. Men det var först ungefär 1915. Och något sånt som de då fick det svenska medborgarskapet. Och som jag har förstått det så gjorde då fader Josef och hans bror Elis affär med varandra och det var väl kanske Elis som var den inte chefen men den som ville göra saker och ting och prövade nytt hela tiden. Man sa senare om Elis att han var miljonär en dag och i konkurs nästa dag. Och vad de gjorde då på 20-talet är väl lite svårt att säga. Men vi tror att de gjorde affärer med tyskarna. Mm. Och vi tror att de gjorde affärer under inflationstiden med pengarna naturligtvis som det var. Men det var ingenting som min far berättade om. Och vi frågade väl alldeles för lite egentligen om det. I alla fall så mötte han min mor, Ingeborg, då på 30-talet. Hon arbetade... då som sekreterare, som chefsekreterare till och med för Ostermans. Ostermans hade hand om bilar och de hade också helikoptrar. Det var den första som hade det. De flög omkring så att det var i Stockholm det hela och ja, var ute och festade väldigt mycket och så träffade hon pappa. Och så gifte de sig 1936. Det är inte var de träffade sig. Nej. Så det var ute någon gång? Ja, det var alltså, mamma som levde till
2006. Hon sa det att ja, det var på en fest. Mm-hmm. Och de hade väldigt mycket fester. Vi har foton från 30-talet. Och det är egentligen bara de här festfotorna som jag har. Mm. Med alla människorna som var med. I alla fall gifte de sig då, 36. Och sen så kom då Bertil 38. Och då bodde vi i Stockholm. Då bodde de i Stockholm. Mm. Och sen kom kriget. Mm. Och pappa var med militären. Och han blev naturligtvis indragen där. Och som jag har hittat här ett gammalt brev, så var han tydligen löjtnant. Okay. Ja, så han var officer. Det är lite överraskande. Men, I Karlstad? Ja, ja, i Karlstad. Han blev han fick en position där för att naturligtvis skydda mot Norge. Tyskarna hade kommit in där. Mm. Och de hade de här beryktade permittenttågen som gick med tyskar, så kallade permittenttågen från Trelleborg upp till Narvik. Och de gick igenom Karlstad, de gick igenom där de var. Och han hade väl en position där att liksom övervaka det hela. Jag vet i alla fall att mamma var med väldigt många gånger. Därför vi sa det nere på stationen i Karlstad, där tyskarna som kom med det här tåget var absolut förbjudna att gå ur tågen. Mm. Det stämmer inte alls. Alltså. De kom ut och vi pratade och vi åt korv. Men det betyder att de bodde 38 när Bertil föddes, bodde ni i Stockholm. Mm. Och sen när flyttade ni med kriget då, när kriget började till Karlstad? 39 troligtvis inte. Jag skulle tippa 1940. Mm. Därför att det var ju då i april som tyskarna gick in i Danmark och Norge. Jaha, ja, ja. Och då fick de den. Han var väl inne redan i militären redan innan, men då en position kanske i Stockholm. Mm. Okay. Ja. Så att där stannade de då hela kriget. Mm. Och de var uppe i ja, uppe på Torsby till. Mm. Hade de, var de väldigt mycket, och som mamma berättar i alla fall, så det var där hon började måla ordentligt. Hon hade redan målat i skolan, och här egentligen, som hon berättade till mig, att hon hade egentligen velat gå på konstnärsskola. Mm. Men pappan ville att de skulle ha en ordentlig utbildning. Mm. Så det gjorde hon. Men då på 40-talet då hade hon mer tid. Mm. Och började måla. Mm. Och det är det hon fortsatte då hela sitt liv. Mm. Jag minns att hon berättade att det var inte lätt för henne att... hon var lite envis, sa hon också själv. Också, att, ja. Att hon tog beslutet att gifta sig med en jude. Jag tror det var inte så lätt. Jag tror inte det var så lätt för hennes släkt ja, att det hände då. Mm. Även om varken Josef eller Elis var så riktiga judar att de gick i kyrkan eller synagogan och sådär. Nej. Sen var ju naturligtvis också farfadern, det var ju han som kom till Sverige. Mm. Alltså Elis, måste man säga att Elis och Josef, de kom ju naturligtvis först, de kom till världen i Sverige. Mm-hmm. Det var ju bara fadern, Abraham, som kom med sin fru, som han sen skilde sig från, och han hade en annan fru. Mm. I alla fall. Mm. Ja. Och han, farfar, han hette Abraham, men han var i judiska församlingen, har de ju ingen aning egentligen om. Mm. De vet att de har funnits, men de har heller aldrig gått i synagogen och sånt. Mm. Okay. Och farfar Abraham, han dog ju då 52, tror jag det var, på julafton. Därför det kommer jag ihåg. Då satt vi där och packade upp alla våra paket. Jag hade 24 och Pia hade 25, det kommer jag ihåg. Paket?
Ja. Presenter? Ja, ja. Har det varit så mycket då? Ja, men hon, Pia hade en mer än jag. Jaha, och det var... Ja, och det var alldeles för mycket strumpor i mina. Ja, ja. Och då satt han där i sin gungstol och somnade in, så att säga. Och dog, så. Det var väldigt skönt. Mm. Ja, men det var början på 50-talet, 52 då, ja. Men hur måste man... Han bara somnade och sen... Ja. Vaknade, alltså så gick... Vad gick det till då? Ja. Eller det var inte så mycket då? Ja, han är död. Okay. Han vaknade upp död, som man säger. Jaha. Ja. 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 Sen så gick livet vidare. Mm. Så som jag berättat tidigare. Mm. Och pappa var väldigt mycket ute på handelsresa. Mm. Han rökte väldigt mycket. Han åt väldigt mycket. Han drack. Säkert inte för mycket, men han kommer ihåg fester med till exempel med Elis. Och han drack också väldigt mycket. Mm. Men var det kanske normalt på den tiden att man drack ja, så mycket? Ja, kanske var det. Ja. Grogg. Vad är det? Ja, det är vodka med sockerdryck ungefär. Jaha, ja. Typ Red Bull. Ja, någonting så. Ja, ja. Och sen var det till kaffet, så drack man en avec. Mm-hmm. Som... Konjak eller? Ja, ja. Men det är ju ganska roligt, det är det franska ordet avec, med. Ja, ja, det var säkert konjak eller brandy eller någonting sådant. Och det var, Elis stod ju också ganska tidigt, och det var ju på grund av det. Och jag känsla av att... Josef som dog 72, då han bara var 60, vad var han, 68, något sånt, ja. Säkert också på grund av de sakerna. Vad hade du för ett förhållande med dina föräldrar, med din mor och din far? Ja, det är, som sagt, fadern såg vi inte väldigt mycket, men det var ganska... trevligt, tycker jag. Mm. Och med mamman, hon var ju konstnärinna. Mm. Så att hon brydde sig väl om oss, men jag vet att det här med läxor och så vidare, det sa hon bara, ja, det måste du veta. Så hon, det var hennes enda tryck som hon utövade, det måste du veta själv hur du vill ha det med det. Men betyder det att hon, när han var borta hela veckan, att jobbade hon eller var hon husfru? Nej, hon var husfru. Okay. Och hon målade också. Mm. Så att våningen där på Fredrikslundsvägen, det luktade olja och terpentin. Mm. Det gjorde det. Och så lagade hon mat ibland. Ibland? Ja, ibland. Så här, hon var aldrig någon direkt köksa, alltså ingen kock. Mm. Utan hon liksom slängde ihop någonting. Hon tog en fisk och slängde in den i saltvatten, och sen så när det var färdigt efter en timme så fick vi äta det. Mm. Gjorde sallad med citron och socker. Det var salladsåsen. Därför när jag kom ner hit till Schweiz första gången såg en sån här riktig salladsås. Nej, det här fungerar inte. Ja. Men då åt man inte på skolan på den tiden? Då kom man hem? Jo då. Man åt på skolan. Just det. Redan då? Ja, ja. Okay. Oh, ja. Det var redan i folkskolan. Mm. Så, och Blackebergs läroverk. Det var ju ganska långt som åka dit. Och det var en timmas lunch. Mm. Och där fick man stå i två köer. Mm. En för flickorna, en för pojkarna. Mm. Och så fick man sin lapskojs eller... nässelsoppa eller vad som helst. Det var väl inga större höjdare. Mm. Men vi överlevde, och vi överlevde också det som mamma lagade till. Även om hon var senare år väldigt förvånad att vi blev så stora och starka som vi blev med hennes matlagning. Okay. Men vad hon gjorde med oss barn, och i synnerhet med mig och Pia, varje gång vi hade ledigt så tog hon sig in till stan, och så gick vi på museum. Mm. Gick på Nationalmuseum, Nordiska museet,
Och under loven ännu mer, därför att då hade de alltid någonting för barn, tävlingar och så vidare. Mm. Och tog hon dit och satt hon i kaféet och så gjorde vi de här tävlingarna. Mm. Hon tog mig också till teatern, till operan. Hon ville gärna att jag skulle bli ballettdansare. Så att hon hade en säsong, hade hon abonnerat platser längst fram, framme vid orkesterdiket som det heter, på sidan, två platser. Där gick hon och jag, och framförallt då när det var några ballettgrunkor där. Men det blev ju aldrig någonting av det. Det enda som fascinerade mig, det var det att han med den stora trumman, han var precis där vi satt. Mm. Och det var väl det jag tittade på mest. Mm. Mer än de som dansade. Hur gammal var du då? Ja, en bra fråga. Jag var väl ungefär 10-11 år. Mm. Och jag började ganska tidigt också att läsa. Jag läste väldigt mycket. Jag gick med i en bokklubb i stadsbiblioteket i Stockholm. Den här stora, fantastiska byggnaden där man går långa, långa trappor upp och allting runt. Mm. Runt om det. Och jag gick en gång i veckan. Mm. Det var en bokklubb för barn. Och fick man prata om böckerna. Och så fick man med en bok hem, skulle man recensera då nästa gång. Mm. Och så lånade jag naturligtvis också med böcker själv. Så att det var Rådholmsgatan, hette det. Och det gick man ut. Där kunde man alltså åka direkt också från Bromma dit. Och där kom jag ihåg naturligtvis en gång på vintern, eller på hösten. Det var en stor damm utanför det här biblioteket. Som på sommaren så kunde man där gå in och plaska och bada lite grann till och med. Och det var fortfarande vatten där. Och jag kom ut en kväll och var 9-tiden, 8-tiden på kvällen. Väldigt mörkt. Och den här tunnelbanestationen låg på andra sidan av den här stora vattenansamlingen. Och där stod det då ett gäng. 6, 7, 8 eller 10 killar. Inte min ålder, för jag var nog bara en 12-13 år. Och de började då bråka med mig. Ja, skuffa mig fram och tillbaka. Så jag vet inte, jag värjde mig kanske. Och sen så kastade de i mig i den här dammen då. Så jag blev alldeles våt och då blev jag så förbannad och skrek och sånt, och då tyckte de inte det var roligt längre. Så vi gick så att jag åkte hem då. Mm. Plaskblöt. Det kommer jag ihåg. Och vad sa din mamma då när du kom hem? Det vet jag inte. Nej. Nej, det var, okay. Inte, var väl egentligen så farligt, men ändå. Och ja, men vi ska ju berätta om föräldrarna. Nej, vad har du för... Ja, du kan göra det, men jag bara tänkte, vad hade du ett förhållande i den perioden med Pia? Ja. Så att du har tagit fram någon sak du skriver? Jag har uppsatser som jag har skrivit under årens lopp. 59 skrev jag. Då var 9 plus 6, 15 år gammal. Mm. Min syster var 11 år gammal. Ja? Mm. Det stämmer inte allt vad det står, men det står här. Jag vill se Fridolf. Min lilla syster köpte det värsta hon kunde. Och saken förbättrades inte när grannens ettåriga unge stämmer upp ett av sina mer beryktade kvarterstjut. Det blev för mycket för mig. Jag hade stått emot i 1 timme och 10 minuter exakt, men nu måste jag ge upp. Ja, du ska få se Fridolf, men du måste betala själv. Det skulle jag emellertid aldrig ha sagt, därför att då började hon igen och jag fick återge mig. Det var den tredje lördagskvällen i rad och hon hade lyckats förstöra för mig med Åsa Nisse, Johan på snippen och allt vad det heter. Det blir 5 kronor, sa det biljettförsäljerskan. Jaha, tänkte jag. Där flög hela min veckolön igen. Jag kände
redan hur plånboken blev lättare. Jag skulle alltså få se min systers idol för första gången. Det var bättre än hon hade Tage Severin som idol. Typ bilderna av honom tog inte upp så mycket plats på väggarna som bilderna på Fridolf gjorde. Nu hoppades jag att få en lugn stund medan föreställningen varade. Men där fick jag chi. Hon frågade mig ett i ett om enbart dumma saker som till exempel varför åker det bil och inte tunnelbana? Varför är tanten så tjock? Varför? Varför? Till slut sist så slutade hon i alla fall och anledningen därtill var att hon somnade. Sen när vi kom hem avlade jag ett heligt löfte att aldrig kalla mina barn för Fridol utom när det var elaka. Ja, och så vidare. Det är, jag har skrivit ett par gånger faktiskt inom uppsatser om Pia, min syster, min kära, kära syster. Mm. Och kanske på den tiden så var det inte, ja, hon var 4 år yngre än mig och jag fick ta hand om henne helt enkelt. Mm. En annan uppsats skrev jag om när vi gick in och plockade svamp. Mm. Och då skulle jag ta hand om henne och det skriver jag ganska klart att det var inte min favoritsysselsättare, liksom sysselsätta henne hela tiden. Men det var så. Nej, jag hade väl ett bra förhållande. Men i och med att vi var ganska mycket... Alltså, min bror Bertil var 6 år äldre än jag. Och jag var 4 år äldre än Pia. Mm. Betyder det naturligtvis att... att så mycket tillsammans gjorde vi inte. Mm. Jag vet att på sommaren när Bertil kom ner till västkusten där vi alltid firade våra sommar. Vi var ju 2-2,5 månader alltid på västkusten, svenska. Och han kom, när han var lite äldre så gjorde han sina egna saker. Men när han kom ner så berättade han allt och satt vi ute, gick ut och satt på en sten och berättade om filmer som han sett. Mm. Barnförbjudna filmer. Okay. Och barnförbjudet var ju då med, från 15 år. Uh-huh. Och jag var kanske 11 år och han kanske var 16 år eller 17-18 och sånt. Och då berättade han om The Fly, flugan och så vidare. Och han kunde berätta väldigt, väldigt bra. Så att det är sådana saker jag kommer ihåg. Mm-hmm. Förresten kommer jag ihåg min första barnförbjudna film. Den såg jag när jag var 14 år. Och vi hade Höglandsbio hette det. Som låg ungefär en halvtimmas gångväg. Bort från Fredrikslundsvägen. Och där hade de matiné på söndagar, 2 stycken. En klockan 1, en klockan 3. Mm. Och då visade de Robin Hood och alla de här filmerna på 50-talet. Och där såg jag första gången en kväll min första barnförbjudna film. Och det var 1957, ja det måste jag ha varit 13 år till och med. Mm. Och det var Elvis Presley i Yale House Rock. Uh-huh. Den var barnförbjuden och jag kommer ihåg att jag var så nervös. Och jag gick in där och jag satt där. Och jag trodde innan filmen började, nu kommer de att ta mig i kragen och slänger ut mig. Mm. Men vilken lycka det var när jag kom ut efteråt och sa det och kunde berätta för dem att jag var på bio. Jag såg Jailhouse. Ja, men det är ju barnförbjuden. Nej, jag kom in. Därför jag var ju ganska lång också på den tiden. Så att det ordnade sig. Ja, det var ganska roligt. Ja, det var, men Elvis Presley, det var väl också, du var ju väldigt musikintresserad också redan på den tiden. Ja, visst tidigt. Var det. Det var också den... Min första, jag lyssnade väldigt mycket på Radio Luxembourg på mitten av 50-talet och kanske 56-57 och en sånt. Det var ju BBC som hade den här privatsändaren i Luxemburg på kortvåg. Mm-hmm. Och den lyssnade jag på, hade man små radioapparater som man tagit in under täcket, under kudden. Mot örat och man hörde någonting långt borta och hörde man de nya
den nya musiken. Och det var ju bland annat naturligtvis Elvis Presley, mm, viktigaste, i alla fall för mig. Mm. De flesta andra tyckte mest om Tommy Steele. Mm. Det var det pandangen, det var den engelska rockkungen, mm-hmm, på, jaha, från 56-57. Ja, det. Och det var riktiga, inte slagsmål, men det var riktiga orddueller, mm, vilken var bäst. Och jag tyckte inte om Tommy Steele, jag tyckte, mm, om Elvis. Det var ju gick ju bra. Nej, så jag, mm, det var alltid, och jag fick en gitarr ganska tidigt, en väldigt billig, och lärde mig själv ett par ackord och så vidare. Mm. Och lärde mig lite att spela och så vidare, ja. Mm, det var okay. Ju skoj. Okej. Mm. Okej. Okay. Var det någonting, om vi kommer tillbaka till dina föräldrar, var det någonting, ja, någonting speciellt? Jag vet inte, när du var i Malmö, då var det lite större. Mm. Minns du någonting där, vad ni gjorde eller var någonstans din far jobbade? Eller var ni, åkte ni över till Danmark? Mm. Vad gjorde man då? Ja, det gjorde man. Mm. Det gjorde man redan på 50-talet. När vi, som sagt, vi åkte ner till västkusten varje sommar. Mm. Och vi hade, från början av 50-talet hade vi alltid, både på en bondgård kanske, eller i en våning i en större hus, i mest norr om Varberg, Kärra heter det, eller ja, i den trakten. Och där var vi då säkert 2 månader. Mm. Därför att skolan slutade i mitten av, innan midsommarafton. Mm. Alltså omkring 20 juni, och började igen omkring 15 augusti. Mm. Så att det var långa, långa dagar. Och fadern, pappan, kom ner för ungefär 3 veckor, och sen så åkte han upp och arbetade igen. Mm. Och under den tiden han kom ner, då hade vi en bil. Mm. Därför hade vi inte annars. Mm. Mamma körde inte bil. Mm. Nej. Och då körde vi ner till Danmark. Säkert mer än ett par gånger till Tivoli. Jaha, ja. Och var ju... Men det måste ju... Det måste vara det med övernattning då, för det var, det kan man inte göra. Ja, ja, det var det nog. Vad hette den? Det hette Temperance, tror jag, hette hotellet. I Köpenhamn eller? Ja, uh-huh. Jag tror det. Men i alla fall, det blev nog att vi övernattade där, ja. Och sen åkte upp igen. Och sen så körde vi till, ja, Göteborg och naturligtvis andra ställen också. Men sommaren tillbringar vi där på västkusten. Mm. Ja. Mm. Alltså, du säger det för senare, ja. När vi bodde i Malmö, ja, då blev det ganska en hel del såna här färjeresor. Det fanns ju ingen bro då, utan då tog man färjan. Och när jag började då på Käftis, på Tandläkarhögskolan, då blev det naturligtvis kvällsåkningar. Mm. Inte för att vi gick i land i Köpenhamn, utan var bara för att kunna på båten drakt och väldigt billigt. Mm. Och det betydde att vi drack på vägen till Köpenhamn och vi drack på vägen hem. Mm. Ja, det var liksom en lördagsnöje den också. Mm. Ja. Mm. Var det inte där du hade berättat om det här, du reserverat någonting? Ja, det var alltså också på den tid då när jag studerade. Jag hade hittat på en synonym. Ja, ett annat namn, Anders von Horn. Mm. Jag beställde bord, Anders von Horn. Mm. Med poängterat. Det var för övrigt en som från 30-åriga kriget var med och kämpade. Mm. I alla fall fick vi oftast väldigt bra bord på grund av det. Ja. För de tänkte att det kommer någon viktig. Ja, det kommer någon viktig kanske. Ja, jag visste inte. Ja. Okej, okay. Bra. Då tar vi en paus här, tror jag. Mm-hmm. Mm. Beatles. Jaha, vad är det? Någonting man kunde köpa, eller? Ja, tuggummi. Okej, okay. Tuggummi. Och sen var det de här som kan man samla. Rolling Stones.
Roy Orbison och Roger Cartwright. Ja, ja. Då köpte du mycket tuggummi? Ja, nej, man, det bytte man till sig. Jaha, så. Ja, ja, efteråt. Okay. Det var ett typ panini av den ja, tiden. Det var ett panini. Och sen ja, här, Greta Garbo. Ha? Ja. Och naturligtvis jag var ju också intresserad av fotboll och sånt, gjorde väldigt mycket. Här är fotbollsspelare. Mm. Det var lite senare, men här är de från 50-talet då. Mm. Jag var ju med min pappa och Bertil på en VM-match. 1958 var det VM i Sverige. Aha. I fotboll. Och Sverige var med, först är ju en gruppspel. Mm. Och där var det bland annat då, mot Wales. Och den såg vi. Mm. Och då vann Sverige. Och Sverige vann den gruppen. Ja, ja. Och sen spelade de vidare. Nästa spelade de mot Ryssland. Den vann de också. Mm. Och sen var de uppe i halvfinal. Och då spelade de mot Tyskland. Och Tyskland var de regerande världsmästarna. De hade vunnit 1954 här i Bern. Mm. Ja, ja, det var den första gången de vann någonting. Ja, just det. Ja, efter kriget. Efter kriget. Ja. Och alla trodde naturligtvis att tyskarna kom att slå svenskarna väldigt mycket. Men svenskarna vann. Uh-huh. De hade ett jättebra lag. Kurre Hamrin. Jag kommer ihåg fortfarande när jag såg det. Var en av de första tv-sändningarna. Han sprang från hörnflaggan längs kortlinjen och fram till mål och sköt in ett mål där. Och så blev det 3-1 eller något sånt. Så att Sverige stod i final gentemot Brasilien. Och det var då Brasiliens ära började. Mm-hmm. Brasilien vann med 5-2. Okay. Men svenskarna spelade bra och de hade väldigt bra spelare. Och det var då efteråt som en hel del gick ner till Italien också. Och spelade där. Och spelade, ja. Milan hade tre svenskar som kallades för Grenoli. Det var Gunnar Gren, det var Gunnar Nordahl och Nisse Lidholm. De tre bildade då anfallet i Milan. Och Gunnar Nordahl, han var en kraftig kille. Mm. Och han var en bomber, så han gjorde mål. Han var, blev skyttemästare i Italien. Då, redan. Vad heter de? Grenoli? Ja, de kallades då Grenoli. Uh-huh. Det är de tre tillsammans och så vidare. Mm. Så att det var ju väldigt intressant. Mm. Mm. Och okay. Det var ju samtidigt då ungefär när Sverige blev ishockeyvärldsmästare i Moskva. Jaha, var det också 58 eller? Nej, jag vet inte. 56, 57 eller något sånt. Det var, det var ju den berömda avslutningen där i Moskva i Ryssland. Mm. Ryssarna hade ju vunnit allting. Mm. Ingen kunde slå dem. Mm. Och i finalen var Sverige hade kommit upp och var mot Ryssland. Mm. Sovjetunionen. Sovjetunionen. Mm. Och svenskarna slog ryssarna. Mm. Och ryssarna hade ingen aning om hur de skulle göra nu. Därför de har räknat med, som det är i Ryssland, Sovjetunionen. Mm. Det är vi är bäst, vi gör. De visste inte till exempel, de hade väl en flagga att hissa upp, men de hade ingen nationalsång. Mm. De visste inte hur den svenska, det gamla, det fria gick. Så att de frågade de svenska spelarna. Det var Sven Tumba Johansson, det var Lasse Björn, det var Rolf. Ja, det jätteroliga killar som hade, de hade skoj, de hade party hela tiden runt om. De ryssarna frågade då de svenskarna, vi vet inte, vi har ingen musik till det här, alltså, kan ni sjunga nu? De var inne i omklädningsrummet. Och säger, kan ni komma ut sen och, när ni får guldmedaljen? Den får ni ju, naturligtvis. Mm. Men ni måste, kan ni sjunga den svenska nationalsången? Jaha, ja. Så pratar de då med mig, kan du den? Kan du den? Ja, då får vi sjunga någonting annat då. Så att de gick ut där på rinken
Och de stod uppställda som det var i sovjetiska tiden och alla stram i vakt och så började, stod svenskarna och så började de sjunga. Helan går, sjung hopp för alla landar. Och det var på TV? Live? Det är det jag inte vet. Ja. Jag har inte hittat det nu. Alltså. Ja, vi kan kolla på YouTube. Ja, måste jag. Ja. Men ryssarna, de stod där och så gjorde underhåll. Det var roligt. Ja. Okay. Ja, så att jag gjorde, om vi nu pratar lite grann mer om mig själv. Ja. Jag gjorde väldigt mycket sport också på den tiden. Okay. Redan tidigt. I och med att jag var så lång, mm-hmm, så var det var ju friidrott då, så jag började hoppa höjdhopp ganska snabbt. Och längdhopp och sådana saker. Och sen började med, var vi ett par killar som gick då efter det skolan var slut, i Blackbergs läroverk, gick vi på idrottsplatsen och så tävlade vi 10 kamp. Okay. 10 kamp är ju allting. Det var väl en ungdomstiokamp så att man inte behövde springa så väldigt långa sträckor. Mm. Och det betyder att det gick, ja, jag tränade upp mig en hel del på det viset. Mm. Det betyder när jag började på tandläkarhögskolan så var jag till och med och vi hade tävlingar med andra tandläkarhögskolor. Mm. Då har de tagit ut mig för längdhopp och höjdhopp. Mm. Så jag fick åka med där också. Det var ju roligt. Nej, annars spelade jag lite basket naturligtvis, volleyboll och ishockey och lite fotboll och sånt. Ja. Vad bra. Vad bra. Jag tänkte vi skulle kanske ta, du har ju ett av de sakerna som jag tyckte att var fascinerande, hur bra du höll på med dina fotoalbum. Hur bra du dokumenterade det och fint du gjorde det. Ja, tycker du det? Ja, det var ju väldigt snällt av dig. Ja, ja. Jag fick ju en kamera 1958 skulle jag tro att det var. Jag var ungefär 14 år och fick min första kamera. En Feuchtländer som jag fortfarande har. Och där började jag ta bilder. Och väldigt tidigt. Här ser man mig själv på ett självporträtt. Du kan bara gå igenom det, sen kan jag ta och sen. Ja. Alltså det är först är det då, vi bodde ju på sommaren som sagt flera månader nere på västkusten, Tångaberg. Och där fotograferade familjen och så vidare. I Varberg. Jag var redan då också intresserad av naturligtvis det militära, historien, överhuvudtaget den svenska historien, goda vänner. Vi hade en Taunus, en Ford Taunus då, och det var ju väldigt fint. Det var ju halvt amerikanskt nästan. Och det var väl ovanligt vid den tiden, när man, jag vet inte, men att man hade en bil, eller var det redan i Sverige? Men vi hade ju Volvo, vi hade också en Volvo. Och jag vet, den första gången jag kräktes, det var en Volvo. Okay. Ja, det var i början så åkte vi, när vi åkte ner till landet, det gick inte så fort som det går nu. Mm. Och det var ju grusvägar till en viss del också, så att vi övernattade halva vägen från Stockholm till västkusten i Gränna. Och låg över där och åt lite polkagrisar och sånt. Och det var en hel del bilar på väg, och framförallt då svenska. Saab var ju också då väldigt aktuellt, Saab och Volvo. Så att det fanns väl. Det fanns, min pappa var ju handelsresande, så han hade naturligtvis sin egen bil. Och han, efter Taunusen så kom då, men det var lite senare, Volvo Amazon. Ja, det var 1960, Volvo Amazons Sport. Det ser ju rätt så sportigt ut. Ja. Jag minns, vi hade en sån också. Ja, vi hade. Schweiz. Ja. Köpte ni? Just det, 72 eller 73 och sånt så köpte vi den. Jag minns hastighetsmätaren, den gick så här från framåt. Ja. Och inte sådär runt, så den det gick stämmer, från 0 till 100. För att, ja. Och den gick ju väldigt bra. Kom. Kom.
Stockholm. Men jag kommer ihåg att den hade ingen, vad heter det, så här centrifugal. Nej, vad heter det? Servo. Ja, servo, hade ingen servolänk. Ja, så att, så att fick jobba väldigt mycket. Mm. Så jag blev glad när vi köpte nästa Volvo då. Mm. Det var ju den 164. Aha, okay. Tysklandresan, det var den första gången jag var utanför Skandinavien. Mm. Och vi åkte ner till Lübeck och Hamburg. Mm. Och det var 58. Och det såg ganska upprensat ut i Hamburg, om jag nu tänker sig efteråt. Mm. Vi vet vad som hände i Hamburg under kriget. Mm. Vi var i Hagenbecks Tiergarten, naturligtvis. Och när vi kom hem så var det tullinspektion i Helsingborg. Där tog jag kort. Jag var så stolt över när pappa står där och polisen tar och öppnar våra väskor. Alla väskorna. Mm-hmm. Det tog säkert en halvtimme. Oj då. Ja. Norgeresan, det var också ett stort evenemang med skolan. Vi åkte till Lillehammer. Det var från Stockholm då? Ja, från Stockholm. Det var i maj, 17 maj-paraden. Och det var ju ganska roligt. Och i Oslo var det första gången då. Titta, var i Vigelandparken. Det var ju naturligtvis sensationellt med alla de här nakna människorna. Jaha, okej. Okay. Ja. Och vi hade också ett torp, Hultö, söder om Stockholm, Södertäljeområdet. Som vi åkte ut över helgerna. Och det var väl roligt, antar jag. Jag vet inte. Minns inte så mycket. Nej, minns inte så. Jag minns bara att det fanns väldigt mycket möss i det huset. I väggarna som sprang omkring hela natten. Ja. Och det var där Pia åkte skidor kanske för första gången. Ja. Den åkte ner till västkusten igen. Vad var det huset ni hade? Ja, hade vi bodde i Fröken Jörnebergs i Stenkullen. Och sen Blackebergs läroverk. Mm. Det var ju väldigt nybyggt där ute. Mm. Och jag kommer ihåg att egentligen skulle jag... Ja. Jag hade nog inte så väldigt bra betyg att jag kunde komma till en skola som var nära där vi bodde, utan det var lite längre bort. Mm. Och då kom ju Blackebergs, därför det var helt nybyggt. Men det var jättebra. Jag hade... Men den enda läraren som jag hade var... Som jag kommer ihåg, som var verkligen bra mot mig och som jag tyckte om. Det var en finlandssvensk, han hette Gösta Klatt. Mm-hmm. Han var också präst och han har varit med i finska vinterkriget. Mm-hmm. Och han berättade om de sakerna naturligtvis också. Och i och med att jag var intresserad av historia och sånt så gav han mig böcker. Mika Valtaris Sinue Egypten gav mig. Och den var fantastisk, det var i slutet på 50-talet. Och den första gången i den boken skrev han för dåvarande förhållanden väldigt öppet om erotiken i gamla Egypten. Det var ju fascinerande för en 15-åring på den tiden. Mm. Och han Gösta Klatt, han var präst också, så att jag konfirmerades av honom. Mm. Så att den bibeln som jag har står där inne, där står hans namn i den. Okej. Okay. Ja. Ja, så vidare. Och det här är min tysklärare som jag såg 2 år utan att lära någonting. Verkligen inget. Han var... jag var väl inte intresserad, men... Han var dålig lärare, tror jag, man kan säga. Där fick man fotografera. Och sen var det naturligtvis där i Blackebergs, där 1960. Det var 16 år gammal. Och... alla kompisarna. Och där är han som gav mig underkänt i matematik. Är det han läraren? Eller fysik, ja. Ja.
vad nu han heter, Hans Lövenborg. En gammal officer. Mm. Och det här var i Sankt Petri läroverk i Malmö. Mm. Som jag flyttade till. Och... Varför heter det läroverk? Är det, det är skola, ja, typ? Ja. Lerverk. Ja, mm. Ja, läroverk. Det heter så. Men läroverk är alltså högre skolan. Mm. Okay. Folkskolan, realskolan, läroverket hade också realskola. Men framförallt då gymnasiet. Mm. Ja. Ja. Jo. And so on. Ja. Var hon den första tjejen du hade? Ja, det vet jag inte. Det var väl inte, men kanske. Men var väl den som kanske var lite... Som mina föräldrar också. Tyckte om? Ja, de... Du presenterade Maria? Ja, det var väl... Jag var tillsammans med henne kanske ett eller två år. Mm. Hon tog... studentexamen ett år efter. Mm. Ja, det kommer jag ihåg. Men i och med att jag började så... Och jag trodde det i och med att jag skulle bli tandläkare och vara i Malmö. Hon skulle då också, för hon ville bli lärare. Mm. Tänkte jag, vad bra, då var vi båda i Malmö. Mm. Men i och med att jag började käftis så blev det andra tider. Okay. Det var ju då jag började med min DJ. Ja. Första gången nu utav 1964. Jaha. I och med att jag hade ett par plattor. Jaha, då fick man ta med sina egna. Det var, ja. Mm. Det var, och det var 64 och då hade jag tagit med naturligtvis de nya killarna, Beatles och Rolling Stones och så vidare och presenterade dem. Mm-hmm. Det var helt nytt allting. Mm. Det var inga oldies. Det var ju ganska roligt. Man pratade inte så väldigt mycket, man satte på dem helt och så dansade man färdig. Mm. Och, men det var första gången jag gjorde var diskjockey, mm. så att säga. Mm. Okej. Okay. Ja. Och sen spelade jag då, hade jag lärt mig lite gitarr, så spelade jag. Jag hade lärt mig då House of Rising Sun och någon till och sånt. Så att varje gång när vi var på parties... Så tog jag gitarren och så satte jag ner. Det var väldigt populärt bland tjejerna. Ja. Ja. De tyckte det var väldigt... Ja, det var bra. Mm. Var mamma också imponerad? Var det då hon träffade dig kanske? På en fest och så började spela gitarr? Nej. Om vi ska prata om det så var... Det var ju en, hon var ju... tandsköterska som det hette på den tiden. Mm. Hos en... hos två bröder som var tandläkare. Mm. Runt Krans hette de. Och det var i Malmö. Och jag gick i tandläkaren till dem. Och där som var... patient? Som patient. Jaha. Ja. Och där hade en av de här två hade en trevlig flicka. Mm. Som jag hade tänkt bjuda ut. Så jag gick upp en dag där och tänkte bjuda ut henne. Men hon hade ledigt den dagen. Så jag frågade om Gud ville följa med. Ja. Jaså? Jaha. Så hon var fälling? Ja, hon sa ja. Ja, så blev det så. Okej. Okay. Vem var den andra då? Ja, jag har bilder av henne. Någonstans. Mm. Och så vidare. Och hon gifte sig med en annan kille. Och vi var tillsammans faktiskt ett par gånger. Mm. Blev goda vänner då i Malmö den tiden. Därför det var ju, vad var det, 67 var det väl, antar jag, den tiden. Och då var jag ju fortfarande på högskolan och lärde mig. Och sen så blev ju Gun också gravid med Jonas. Ja, och så att vi stannade kvar då i Malmö. Mm. Okej. Okay. Nej, vi stannade ju till 69 och sen 69 tog jag examen. Mm. Har jag tagit ett lån av Västergötlands län. Mm. Att jag måste komma upp i Västergötland och arbeta ett år på en sån här klinik. Ja. Mm. Som de har, inte en skolklinik, men riktigt med vuxna också. Mm. Och då
flyttade vi dit. Tidan. Norr om Skövde. Hade till och med ett hus där uppe. Då tror jag, jag minns det när det var någon tåg gick där igenom. Det var någon tåg över gå. Ja, det kanske det var, ja. Ja, men det kan du knappast minnas. Du var ju bara ett år och något sånt. Nej, jag vet inte, men jag tror det därifrån. Jag vet inte, kanske det var från bilder som jag såg efteråt. Ja, men, kanske det. Ja, ja, kanske det. Ja. Ja. Ja, ja. Okej, men jag tror då har vi kört rätt så bra nu med 0 till typ 24. Ja. Sen kan vi ta den andra gången. Ja, visst. Okay. Absolut. Intressant. Tack ska du ha. Ja.